Behöver man övervaka hur mycket läkemedel man har i kroppen? Idag ska vi prata med Martin Linde som är vd för Ager Bio som är på väg mot Nasdaq First North. Välkommen Martin. Tack så mycket. Vad ägnar ni er åt? Nej, men vad vi gör är väl egentligen att monitorera läkemedel kan man säga. Alltså vi försöker hjälpa individer att bestämma hur mycket läkemedel man har i blodet. Mm. Varför är det angeläget att mäta detta? Jo, idag är det ju ofta så att när du kommer till sjukvården så får du frågan om hur mycket du väger och så säger du 70 kilo så får du 2 tabletter och då är det helt individuellt, eller inte individuellt utan det är ju baserat egentligen bara på vikt. Och vi vet ju att människan är väldigt olika. Och till exempel så brukar man säga att ungefär 20-25% får för mycket läkemedel och 20-25% får för lite läkemedel. Och det är bara 50 som får optimalt. Och det är det vi vill försöka hjälpa patienter till mindre lidande. Mm. Ni fokuserar just på bioläkemedel då. Varför fokuserar ni på det och vad är det för fält och vad ser ni för framtid där? Ja, men bioläkemedel är ju till skillnad från då kemiska läkemedel. Bara, alltså det är egentligen att man försöker kopiera kroppens immunförsvar. Så att, och det är ju det som växer störst. Det är därför vi har riktat in på det. Det vi säger är ju att biologiska läkemedel kommer att vara det som är framtiden. Mm. Och Ager Bio är alltså då ett samlingsbolag mellan svenska noterade LifeSAs och amerikanska Abreos Biosciences. Och de äger ungefär 47% var då. Varför bildar de det här Ager Bio i fjol? Jo, Abreos har varit ute och letat efter någon som kan hjälpa dem att rent tekniskt mäta. Deras patenterade veritopteknik vet man har väldigt hög säkerhet. Och då försökte de hitta något som kunde motsvara, ha samma höga säkerhet som de har på sin veritopteknik. Och då hittar man LifeSAs. Och vi har gjort ett projekt med cancermedicin, alltså cellgifter, där vi har haft väldigt, väldigt goda effekter på. Och när vi såg resultatet på det försöket, så bestämde vi oss för att det här var nu framtiden. Mm. Hur många anställda är ni i nuläget i Ager Bio och hur ser samarbetet ut med LifeSAs och Abreos? Ja. I dagsläget så är ju bara jag som är anställd i Ager. Men sen har vi ju då några konsulter och framförallt har vi personal i både Abreos och LifeSAs som kommer att vara knutna till Ager Bio. Vilka tester är det som ni erbjuder nu då och vad ser planen ut framöver? Ja, men idag, det första vi har gjort är att vi har ju lanserat redan i USA ett så kallat lab developed test, alltså ett centrallabbstest för MS-medicinen Tysabris. Och det är lite spännande, MS är ju extremt aggressivt. Och när man tittar på vad medicinen gör så är det så får du för mycket medicin av just den här Tysabris-varianten eller MS-medicin överhuvudtaget så får du hjärnskador och får du för lite så accelererar ju medicineringen. Så det är vi igång med redan, centrallabbstester. Men dessutom så är ju vår ambition och det är här LifeSAs kommer in. Vår ambition är ju att vi ska ta de här testerna från centrallabbet till vårdcentralen eller point of care och sen hela vägen hem till Point of Need. Så att vi kommer att tangera e-hälsa även i detta bolaget. Mm. LifeSAs och Abreos har rätt till en royalty på ungefär 4% då av er försäljning. Är det ett bra upplägg för de nya ägarna som kommer in nu i Ager Bio? Ja, men det tycker vi. Alltså det är nerlagt miljoner i båda bolagen i forskning och utveckling. Och på det sättet så får ju Ager komma över mycket kompetens på ett väldigt billigt sätt. Mm. Hur länge har ni rätten att använda den här tekniken exklusivt? Nej, men det är en exklusiv rätt som är över. Och det är så länge Ager vill, så att säga. Så att det är inga begränsningar på det. Mm. Hur kommer det sig att man inte säljer rättigheterna istället till Ager Bio? Nej, men det är en fråga om utveckling. Vi ser ju att Ager Bio ska vara framförallt ett sälj- och marknadsbolag. Där fokuset kommer att vara att bearbeta marknaden. Den stora teknikutvecklingen kommer att ligga kvar i moderbolagen. En av era storägare, LifeSAs, planerar att sälja sin veterinärverksamhet i år. Kan det komma att påverka teknikutveckling eller andra samarbeten framöver för er del?
Nej, utan jag ser egentligen bara en fördel i det. Då kommer även Life Sales vara mer renodlade och mer fokuserade på humandelen. Så jag tycker bara det är positivt. Och dessutom får lite mer rörelsekapital. Mm. I prospektet så konstaterar ni att ni är beroende av vissa nyckelpersoner och sådär. Hur arbetar ni för att hantera den risken? Nej, men vi jobbar ju för att bygga ett bra bolag. Det är ju därför jag har blivit anställd. Och vi kommer ju de närmsta 6-9 månaderna att bygga upp en organisation som vi ska fortsätta att utveckla över tiden. Mm. Hur tänker ni spendera de 15 miljoner som ni vill ha in nu i nytt kapital? Mm. Alltså det som är så kul med det här projektet är ju att risken är väldigt låg. Teknikrisken på är ju egentligen borta. Vi har två verifierade tekniker som vi vet fungerar. Och då är det här bara en säljmarknadsrisk. Och det vi jobbar med är ju att sätta de pengarna vi tar in på att bygga en säljmarknadsorganisation och komma ut till kunder och jobba med kunder. Mm. Ni siktar på att bli kassaflödespositiva år 2022. Och på vägen dit så ska ni ta in ytterligare kapital via teknikoptionen i planen då, som ges ut nu i samband med den unitemission ni gör nu då. Vad ser du som de största svårigheterna på den här resan framöver? Ja, men som jag säger precis, att teknikrisken är låg och då är det här egentligen bara en säljrisk. Man vet ju aldrig om man verkligen är ute på marknaden. Man kan göra hur mycket undersökningar som helst. Vi har varit ute och pratat med väldigt många kunder. Men innan du är igång med försäljningen så är det ju alltid en risk. Mm. Och nu är vi ute på den amerikanska marknaden och vår ambition är ju då att gå över på den europeiska marknaden under början av 2021. Och det är klart att man vet aldrig vad som händer, men vi ser ju oerhört positivt på det hela. Hur tänker ni organisera säljavdelningen eller säljinsatserna då, så att säga, i det här läget? Men vi kommer ha två hubbar. En hubb i USA, så vi kommer ha ett kontor i San Diego. Sen har vi då ett kontor i Lund. Och det är de två som kommer vara naven för vår organisation. Och vi ser i det första läget att det är vi som själv kommer att sköta säljen. Sen så vet vi inte, det är vår strategi just nu. Sen får vi se hur det blir lite längre fram. Ni skriver att ni bedömer risken för att er teknologi ska bli utkonkurrerad som låg. Hur kan man vara säker på det? Nej, men det kan man ju aldrig såklart. Men det vi ser är ju att vi ligger oerhört långt fram med båda teknikerna. Och när vi då lägger samman två världsklasstekniker till en, då ska det vara mycket till för att man ska kunna kopiera och komma förbi och sådär. Okej. Stort tack för att du var med oss, Martin, och lycka till. Ja, tack så mycket. Det var trevligt att vara med.